Vi står vid Hjortmossegatan vid Hemköp. Där inne i Hjortmossegatan och där borta har vi Måg. I slutet av februari så kommer vi att starta upp ett projekt med våra tunnlar. Vi ska öppna upp dem och vi ska lägga ner en ny dagvattenledning för att separera avloppet från dagvatten. Dagvatten, det är regnvatten. Det kommer från tak, det kommer från hårdgjorda ytor. Från våra dagvattenbrunnar som vi ser i körytorna här bakom oss, exempelvis. Vi vill inte ha det här dagvatten till vårt reningsverk, för det blir så otroligt stora mängder som vi renar helt onödan när vi istället kan släppa ut i Göta älv. Vi kommer alltså stänga av infarten till Hjortmossegatan med stora barriärer, tunga skydd kan man säga. Sen kommer det här avstängningar flytta. En kommer flytta ner mot Hjortmossegatan det hållet. Och en kommer flytta åt det hållet då vi ska ta med oss ledningarna åt båda hållerna. Utmaningen i det här projektet är att vi har enormt djupa schakt. Vi har ner till 5-6 meter där vi ska lägga ledningar. Samt att vi har våra extremt djupa tunnelschakt, nästan 25 meter ner ska vi. Och de blir breda så vi måste stänga av hela vägytan. Fastighetsägare är redan involverade här idag och har varit under en längre period så att de vet om vad som ska hända. Sen har vi ju alla näringsidkare och vi har även boende. Vi kommer hålla ett öppet hus den 1 februari. Det kommer mer information kring det frampå. Så att vi har en ständig dialog och kommer behöva en ständig dialog i och med att det kommer bli stök och bök. Det här stora projektet i Hjortmossen är en del av vattenpaketet som vi har tagit fram där vi gör många större investeringar. Och i det här projektet lägger vi inte enbart vatten- och avloppsledningar utan vi ser över el, fiber, fjärrvärme. Vi ser över gatorna. Vi har haft en bred samverkan med många så vi kommer se över en helhet. Och det är det som vi tycker är jättebra. Det här området har haft en del problem med både översvämningar och framförallt stora vattenläckor som en del boende säkert har märkt. Och det kommer ju bli förbättrat nu. Vi får en säkrare dricksvattenkvalitet. Och vi kan ta hand om avloppet på ett mycket bättre sätt än vad vi gör idag. I och med att vi separerar dagvattnet från spillen så minimerar vi risken för källaröversvämningar. I projektet kommer vi även att bygga en skyfallsgata som kommer ledas in i Hjortmosseparken. För att skydda fastigheterna vid stora regn. En skyfallsgata är ju helt enkelt att vi höjdsätter gatan så att vattnet kan rinna på ytan. Och så skapar vi en lågpunkt i Hjortmosseparken. Vi kommer starta upp arbetena i slutet av februari 23. Vissa arbeten kommer starta upp mars-april 23. Och vi kommer hålla på här i drygt ett år fram till våren 24 skulle jag tro. Och därefter kommer ju återställningarna med asfalt, justeringar av kanter och så vidare. Vi gör ju detta för att skapa ett hållbart samhälle och för framtidens Trollhättebor.